kortet ingår två träningsanläggningar. Två träningsanläggningar. Per, verksamhetschef Täby. Nu startar vi vår andra anläggning i Täby. Nu är Täby kyrkby. För att göra reklam för den här anläggningen har vi gjort en film, The Evolution of Täby, där du möter våra fantastiska funkisar som medverkar. Den nya anläggningen hittar du i infarten till Täby kyrkby i södra Midgårds industriområde. Grand premiär är söndagen den 11 januari klockan 11-17. Passa på att komma dit. Du kommer att ha chans att vinna årskort och du kommer få 2 veckors provträning. Tränar du 2 gånger i veckan på Frisk & Svettis kostar det mellan 22-32 kronor per pass. Ett årskort kostar mellan 2300-3200 kronor. I kortet ingår 2 träningsanläggningar, trivsamma gym, du har drygt 100 gruppträningspass och generösa öppettider. Välkommen! Är du nybörjare? Lugn! Vi har välutbildade tränare som leder dig rätt i din träning. Vill du ha en tuffare utmaning erbjuder vi en mängd olika träningsformer. Varför inte testa vår nyhet Power Hour, där du tränar styrka och explosivitet som ger dig god power. Nu skapar vi 2 festplatser i Täby där mötet mellan människor är centralt. Frisk & Svettis är en ideell idrottsförening där den ideella kraften skapar kanonbra träning. Välkommen!